med en Jag grabb. Vet exakt hur man hanterar situationen när man dör. Vad gör man då? Man slår näven rakt ner i skrivbordet. Och då känns det bättre efteråt. Hej! Hej! Perfekt. Tjena Gustav! Hej! Hej hej! Välkommen tillbaka! Nu är det dags för mer Gurrans Road to Global. Vad är dagens fokus då i avsnittet, Gurra? Vad ska vi lära oss idag? Man, jag får tänka det på uppvärmningen. Har du kommit på nu då vad vi ska fokusera på, Gurra? Ja, tänkte använda Zeus X27 idag. Ja, det är någon sorts elpistol. Ja då, Gustav! Tagga till då! Ja, jag är upptaggad. Jippie. Nej, men tagga till. Okej! Nu kör vi! Jag är upptaggad för helvete! Ja, jag måste ju köpa elpistol. Här kommer Frall, vi kommer Frall. Matti, jag är inte hungrig, okej? Okay? Jag vill inte ha en Frall. Bra, Gustav! Bra, inte Gurra. Aj, läcker. Vilka jävla Frall du får, Gustav. Alltså, du vet, det kallas psykologi. Man lurar dem att de tror att de har gamet. Sen så när de kollar bort så bara droppar de tvålen, va? Och då är det bara att gå in för det. Kan vi bara fundera över det där lite? Ja, men droppar då bara tvålen, då går man in för det. Tänk ja, i sammanhang. Ja. Då har en kille en dusch som tappar tvålen. Ja. Okej, vänta, vänta. Det är tre olika svarsalternativ. Första är att du helt enkelt... Du hjälper dem ta upp tvålen igen. Ja. Två är att du vänder dig om och vill liksom inte veta av det. Tre är att du kör in hårt igen så när han står framåt mig för typ tvålen. Ja, vilken är du? Är ja, men vad fan? Stäng av! Close down! Förlåt! Gurra, sista min. Ja, ut och Gurra! Ja! Kom! Ja! Åh, vad snyggt! Kanske för honom var det snyggt. Toppen av min. Jag kommer be. Men vad fan, jag sköt dem! Ibland undrar jag varför jag kör det här spelet. Vad händer? Retard alert! Enemy ups. Hört ljudet, det låter ju fett efter livet. Bra, Gustav! Ja, jag dog av en kniv. Ja, det kommer inte ska... mycket att redigera det här gamet. Det är redan torskat. Rass. Ingen stress, bara så. Men fan! Det var inte ens värt att bry sig. Nej, du är sådär arg på riktigt. Matte, vad har vi sagt om det här med att flasha? Jag får panik. Lägg av. Matte! Lägg av! Oj. Nej. Nej, jag har två HP. Okej. Här, Gurra, blocka den där killen. Blocka han. Plato, plomama, suka, bläddan, lachuda. Den där kostade 5000. Jag har samlat hela mitt liv till den där. Jättesöta borta. Ut. Nikolas! Nikolas! Jag blir utvärderad. Jag blev kickad, grabbar. Jag blev kickad. Jag tycker jag skriver quit i council, jag orkar inte. Ja, jag också. Jag rage quit.